idag är det väldigt, väldigt kallt. idag så vill jag visa att i logisk ridning så utgår vi mycket från att hästen inte vet att den har vissa kroppsdelar. Så det är ju så lätt att säga, hästar är aldrig dumma, de vill alltid, eller de bla bla bla. Alltså, dum är ju en... Det är ett mänskligt sätt att se på det. Så man kan väl säga så här, de är aldrig dumma, som i elak eller sådär, men de gör ju saker som för oss är väldigt ologiska. Det kan vi ju vara helt säkra på, eller hur? En av anledningarna till att de gör sådana där konstiga saker, enligt oss, det är att de har ingen aning om att de har bakben. Var ju den här för liten för dig. Det var väl dumt, tjejen. Där ser jag. Så att det är väl en sanning med modifikation, det där med om man väljer, är den dum? Eller beter den sig dumt? Och är det dumt om vi ser på saker med mänskligt perspektiv? Eller är det dumt saker på luften? Jag skulle inte tro det, för det här är ett flyktdjur. Han vill överleva, det var han min. Det hade jag också varit. Så han gör ju saker så att han ska överleva lättast. Och vi hästar alltid tycker om att flyta. Nu är det här alldeles för lite. Du vet alltså att tänka själv. Om hästen inte förstå att han har fyra bakben, eller två bakben, utan bara tror han har ett hals och ett huvud, då är hans beteende mer logiska. Det är jättelätt att ramla om man bara har två bakben, någon drar en, eller om man bara har ett huvud och två framben. Men om man har fyra ben, då är det ju lite lättare att hålla balansen. Så att det viktiga är då att berätta för hästen att det finns fyra ben. Och nu var ju tyvärr det här snöret lite kort idag. Så det innebär att jag får berätta istället att du har en bakdel. För den tar ju inte i bakbenen idag, utan att du har en lång kropp. För det blir så att varje gång hon rör sig och tar ett steg här, så kommer ju det här snöret att kännas där bak. Hon kommer få en bild av att varje gång jag rör mina framben, så känns det här bak. Vi får nöja oss med det idag.
lärde mig något som heter halva steg. Och det gjorde jag på vänster bak, för det är hennes stå ben. Eller nej, det är inte det. Är ett ben som gör att hon har svårt för hög och galopp. Så när det var på utsidan så jobbade jag med halva steg, och när det var på insidan så jobbade jag med halva steg. Men jag jobbade bara med ett bakben. Och det här var rätt bra grej, det satt alldeles för hårt för henne. Men det gav bieffekter som var positiva. Att det här är en häst som gärna älskar att gå med huvudet i marken. Och jag vet att många tycker det är bra, men rent biomekaniskt är det väldigt dåligt att de går så. Jag kan förklara varför en annan gång. Så det vill man inte. Och hon, var gång hon får in sina bakben, så vill hon dyka ner där. Men då ströp hon lite sig själv. Så att det kom på, det var inte bra. Och då kunde man se på hennes baksida att det blev mer uppåt så här. Och det är ju det man vill. Man vill att hon ska bära. Så hon klarar inte av att dyka. Så att det här var positivt. Det ska jag faktiskt ha flera gånger. För om ni tänker efter, just det där att vi drar i huvudet på dem på tusen olika sätt. Och så har vi jord runt magen. Och jord runt magen, det vet man, det orsakar cirkulationsstörningar. Som hästen, enda motion är med den jorden. Eller rättare sagt, den enda rakriktade motionen är med jord runt magen. Det blir inte bra alltid. Så det här var jättebra. Och sen är det ju så att vi drar och sliter den där stackars munnen. Så där vi petar mycket på hästen, där blir han ju medveten. Och vi petar typ aldrig på baken. Så det här är jättebra. Det rekommenderas för alla, oavsett vad ni gör, var ni är i kurserna. Gör hästen medveten om sin bakdel och låt den jobba utan bett givetvis. Longerar man ju aldrig bett, det är ju jättedumt. För om jag nu skulle jobba med halva steg på ett bakben, både när det var på utsidan och när det var på insidan. Om jag då har bettlöst, som jag har nu, och har linan text fast i sidan, då drar jag ju liksom från utsidan, så spelar det ingen roll vilket ben jag påverkar, bara gör det i rätt fas. Men har jag ett bett, då drar du alltid innersta mungipan. Det är jättedumt.